nyheter i diskrimineringslagen 2017. Mm. Vill du berätta kort om dem? Spännande, eller hur? Mycket. Det är nyheter som trädde i kraft 1 januari 2017, så att det är ju helt nytt. Att du arbetar med det kontinuerligt. Mm. Det är nytt. Mm. Alltså, tidigare har det varit så att man hade kanske en jämställdhetsplan och den upprättade man någon gång och så behövde man inte så mycket arbeta med de här frågorna. Mm. Informationsinhämtning, det är nummer ett. Mm. Och det är kanske också det viktigaste. Mm. Så man skaffar sig en bild av hur det ser ut i företaget. Mm. Och sen? Sen har du analysen då. Ja. Du analyserar det och du har fått in hur ser situationen ut? Finns det några problem? Mm. Vilka är de problemen? Mm. Och slutligen, som ett tredje steg, så kommer man ju in på vad ska jag göra av det här? Mm. Alltså, krävs det någon typ av förändringar eller behöver jag fatta några beslut? Mm. Och sen gäller det också att följa upp. Det är det fjärde och sista steget. Vad blev det av det här? Mm. Blev det bättre eller blev det kanske sämre? Mm. Eller behöver vi komplettera det här med någon annan åtgärd? Mm. Och så upprepar man det här. Så börjar man om igen. Ja, det är ett kontinuerligt arbete. Tar man itu med de här frågorna, har man en god bild över situationen och också kan vidta åtgärder, så får man ju också en välmående personal. Mm. Och i slutändan ett bra företag och bättre resultat.